Välkommen till Etsentet och Live 2.0. Jag heter Eva Bey. Och jag heter Anna Allansson. Kort presentation. Vi är båda flitiga lajvare sedan många år tillbaka. Och för drygt 2 år sedan så körde vi en föreläsning som heter Etsentet och Live. Den blev mycket uppskattad. Och då pratade vi om hur det var att vara lajvare med utomeuropeiskt utseende. Vi tog upp vilka fördomar vi sett på. Och gav tips om hur man kunde bli en mer medveten lajvare. Och den här föreläsningen, den finns inspelad och upplagd på YouTube. Och under de här 2 åren som föreläsningen har legat uppe så har både Live-Sverige och samhällsklimatet förändrats. Vi har fått in nazister i Europaparlamentet och våra egna främlingsfientliga partier är tyvärr större än någonsin. Främlingsfientliga åsikter kryper fram från samhällets alla vrår och Live-Sverige är inte fredat från detta. Och samtidigt som det här har hänt så har vi även hurrat över att människor i vår omgivning blivit mycket mer medvetna och bättre allierade. Vi har fått fler allierade som sagt än tidigare. Samtidigt som vi har varit lite ledsna över att många av de här gett oss whiplash-skador. Men de å ena sidan proklamerar mot främlingsfientlighet. Och i nästa sekund säger de att nazister måste visst få med och lajva. Och det är viktigare än er trygghet. Jättekul. Så, vi har under de här 2 åren samlat på oss jättemycket nya erfarenheter om medveten och omedveten rasism. Strukturella problem. Och vi har fått massa nya personliga upplevelser av ett allt brunare politiskt landskap. Så om vi kombinerar detta med att vi under årens lopp fått massor med frågor och att vi har vidareutvecklat oss i vår aktivism så kände vi att det är kanske dags att vi delar med oss av detta till er. Yes. Så under den kommande timmen så kommer vi prata om attityder och bemötande i frågan om rasism. Vi kommer att förklara och diskutera lite begrepp som vi har kommit över. Och sen så kommer vi till slut att prata lite om hur den verkliga världen inverkar på Live-Sverige och rasismen i Live-Sverige. Precis som förra gången så kommer vi inte prata om frågan varför är det så få människor med utomeuropeisk bakgrund som lajvar. Men vi hoppas ändå att med den här föreläsningen göra Live-Sverige lite vänligare för sådana individer som oss då. Vi har delat upp föreläsningen i 4 delar och valt att kalla dem för vithetsnormen, kulturappropriering, rasismbegreppet och hotet från verkligheten. Och förhoppningsvis efter den här timmen har ni blivit lite klokare, fått med er någonting nytt. Kanske fått repetera lite om hur det är med rasism i Live-Sverige. Så, innan vi drar igång med den första punkten så tänkte jag prata lite om begreppet rasifiering eller att rasifiera. Det började användas precis efter förra föreläsningen tror jag, för ungefär 2 år sedan började det dyka upp i liksom allmän media. Var tidigare ett ganska akademiskt begrepp. Och det är helt enkelt en handling som gör att man tillskriver stereotypa sociala egenskaper på människor vars utseende inte stämmer överens med majoritetsetnicitetens. Det är alltså inte någonting man är, utan det är någonting man gör. Yes, exempel på det, för det lät kan vara lite svårt att förstå. Liksom. I Sverige är majoritetsetniciteten etniskt svensk, kanske man kan säga. Vit kanske man också kan säga. Det stämmer inte riktigt, men där någonstans. Det innebär att alla som inte liksom stämmer överens med den här stereotypen riskerar att utsättas för rasifiering. Det kan röra sig om positiva stereotyper, som till exempel jag med asiatiskt utseende stereotypiseras till att vara bra på matte. Eller negativa, som i att jag som har asiatiskt utseende stereotypiserat till att bli dålig på att köra bil. Positivt, negativt. Det har väldigt sällan med utseende att göra. Det har väldigt ofta med liksom helt andra saker som man fått för sig att göra. Och det är ett ganska praktiskt sätt att beskriva liksom utseenden som avviker från vithetsnormen utan att behöva säga hela den meningen varje gång. Och det som är viktigt att komma ihåg här är återigen, det är en handling. Det är inget fack du kan stoppa in människor i. För att människor som rasifieras är liksom människor som redan stoppas i väldigt många fack. Och det kan bli jättejobbigt om du hittar ännu ett fack som du stoppar in folk i. Det ska man försöka undvika. Liksom. Så, med det sagt så ska jag byta sida på mina anteckningar. Och så ska vi gå över till den första punkten. Vilket är vithetsnormen. Eller som vi kallar det, att lajva i kaukasiska världar. Vi har alla live som hobby. Inget konstigt med det. En del av att lajva skulle kunna vara att skapa alternativa världar. Och gemensamt för de här världarna är att vi vill att de ska liksom make sense på något sätt. Det ska vara logiskt.
Även om logiken kanske inte överensstämmer med vår egen. Och finns det någon form av logik så är det lättare för deltagare att relatera och det är lättare för arrangörer att förklara. Så att det brukar vara en grundpremiss för i alla fall de flesta live och live-världar som jag har varit med del av. Och ni som har tittat på vår föreläsning förut kanske kommer ihåg det här med vithetsnormen. Det vill säga att live-are är en ganska homogen vit grupp. Ser jag någon rasifierad live-are här inne? Där! Ja, bra! Ja, men det har blivit bättre. Sen vi höll den här föreläsningen för 2 år sedan så har vi kanske dubblat antalet rasifierade live-are i Sverige. Fått in många nybörjare så nu är vi kanske 10. Yay! Yay. Det ändrar ju tyvärr inte det faktum att live-Sverige är fortfarande väldigt vitt. Och det finns fortfarande en överväldigande majoritet med vita live-are i Sverige. Och med det sagt så vill jag inte egentligen säga att ni är vita, ni är dåliga. Utan det jag vill säga är att vithetsnormen råder fortfarande i live-Sverige. Och det är fortfarande någonting man måste komma ihåg. Att även om det inte är ett medvetet privilegium så är det fortfarande ett privilegium. Du behöver inte representera din etnicitet eller inbillad etnicitet, kanske det till och med, bara för att du ser ut på ett visst sätt. Alla dina succéer är inte alla människors succéer och framförallt alla dina misslyckanden är inte alla människors misslyckanden. Vilket både jag och Anna drabbas av emellanåt. Bara för att jag har misslyckats med någonting så betyder det att alla asiater har misslyckats med någonting. Händer ganska ofta, tyvärr. Och tänk lite att det fungerar lite som liksom motsatsen till heteronormen kanske man skulle kunna säga. Du förutsätts vara annorlunda, du förutsätts vara exotisk och duktig på saker. Lite konstig liksom. Och du måste först bevisa att du är svensk. Att du kan prata ordentligt svenska, att du kan fira jul på rätt sätt. Vad nu rätt sätt är för att fira jul. Men för att liksom sen i andra hand bli en människa. I andra hand bli personen bakom den här människan. Eller den här stereotypen. Och det sitter ganska hårt. Att jag inte blir bemött som en person utan jag blir bemött som en etnicitet. Och det är ingens fel egentligen. Det är bara någonting som händer och som man väldigt gärna får vara medveten om. För att det är en struktur vi har uppfostrat in i sin barnsben. Liksom. Yes. Och som ett resultat av att vithetsnormen råder i live-Sverige så utspelar sig nästan alla live i vita rum. De allra flesta fantasyraser jag känner till baserar sig på vita människor i smink och lösdelar. Och de flesta kulturer jag ser baserar sig på och illustreras av vita människor i konstiga kläder eller utgår ifrån vit medeltid om vi snackar fantasy live eller liksom vit nutida moral eller en spegling eller liksom man modifierar den vita västerländska moralen till någonting annat. Men det är fortfarande med vitheten och västvärlden i grund. Och om man bestämmer sig för att inte göra det så är det ganska ofta det ett sker i undantagsfall för att man ska vara lite exotisk och lite häftig och två brukar det vara helt genomsyrat av stereotypiseringar baserat på västvärlden. Mer om det senare. Så, det är egentligen ingen konstig idé heller. Vi skapar världar vi kan relatera till. Vi har den här bilden av västvärlden att utgå ifrån för att vi är uppfostrade i den, vi lever i den. Vi kan liksom inte göra någonting annat. Det är liksom det tankesättet vi lever i. Och man ska bara komma ihåg att det är det man gör när man skapar nya världar. Du är inte opartisk även om du tror att du är det. Utan vad ska man säga, du utgår fortfarande ifrån din verklighet och din världsbild. Vilket gör att vi som inte passar in hela tiden måste utgöra undantaget eller exemplet och liksom förhålla oss till vad som är den vita standarden. Och nu tänkte jag prata lite om historisk korrekthet. Detta fantastiska begrepp som har figurerat ganska ofta. Jag håller på ganska mycket med Fantasy Life. Det gör Anna också. Det dyker ganska ofta upp som ett begrepp i Fantasy Life, det här med historisk korrekthet. Och jag har upptäckt på senare tid att det har skett en liten begreppsförflyttning vad gäller det här begreppet. Till att börja med så användes det av liksom renaktare i första hand och betydde helt enkelt i enlighet med historien, mer eller mindre. Köpebegreppet känns inte orimligt. Liksom. Tiden gick. Begreppets betydelse gick från enlighet med historien till jag vill inte se presenningar och petflaskor på mina live. Om livet är baserat på så här medeltid.
Och köper det också. Det handlar om att upprätthålla en vision. Det handlar om att vara tillräckligt historiskt korrekt, så att säga. Men nu, de senare åren, har historiskt korrekt använts som ett begrepp för att liksom lite rättfärdiga alla möjliga och omöjliga stereotyper och marginaliseringar. För det är så här, väldigt sällan på fantasytiden så hade man förankring i historien. Men man vill ändå försöka rättfärdiga genom att säga att det är HK. Det kan handla om att människor över en viss längd måste spela en viss superhjälteras. Det kan handla om att vissa kön inte får spela befälsroller. Det kan handla om att det som vi brukar prata om, att folk med en annan hudfärg än vit inte får spela högstatusroller. För att så var det ju förr i tiden. Precis. Ja, då går vi på ett citat som jag brukar få höra rätt ofta. Men Anna, kan du verkligen åka och spela viking? Det fanns väl inga svarta vikingar? Det är skitkul att höra det där. Och jag förstår väl på ett sätt det här. För hade vi sysslat med 100% historiskt återskapande så hade jag väl tyckt att ja, alltså det finns ju en poäng. Jag får väl avstå åka från det här livet. För att min hudfärg är ju inte kompatibelt med vikingatida Norden. Och jag känner mig inte så välkommen att åka på ett sånt live. Så då skiter jag i det. Jag kommer emellertid kräva att du också odlar dina egna födselämnen under ett år, slänger ut ditt avträde på gatan och blotar kattungar och djur till gudarna. Låter detta bisarrt överdrivet? Bra! För så bisarrt är det att höra att jag inte är välkommen att åka på livet på grund av mina off-live-attribut. För det live vi sysslar med, det är inte reenactment eller något annat. Och de här världarna vi skapar, vare sig det är fantasyvärldar eller jag vet inte vad, de baserar sig på en historisk kontext, men det är inte på riktigt. Det är jättemånga egenskaper från den verkliga historiska världen som vi har plockat bort. För vi är lite för bekväma för att odla vår egen mat. Vi är lite för hygieniska för att faktiskt låta bli att duscha på ett halvår för att få historiskt korrekt lukt till livet. Och vi tycker att detta med exkluderande kvinnosyn är ett sunkigt och ofräscht. Det hoppas jag i alla fall att vi tycker. Så visst, vi skapar en historia som är baserad på verkliga historiska händelser. Men det är inte en återskapning. För det viktigaste av allt, vi spelar ju fortfarande en roll. Vi är inte oss själva när vi lajvar. Och att då som deltagare komma med en sån här kommentar att jag som svart person inte bör spela viking. Det är så främst sunkigt och exkluderande och osant. För att det är historiskt korrekt, det har inte den här hobbyn att göra, kort sagt. Och att säga en sån här kommentar, det dödar mitt engagemang. Och inte bara för just det här livet, utan också för live-hobbyn i stort. Så, kort sagt, kan vi inte bara komma överens om att låta mina off-attribut, Evas off-attribut, bara bero. På samma sätt som vi låter folk ha linser på sig, låter off-undercellet av syntet bara passera och så här, tamponger. Vi bara ser igenom det. Kan vi inte bara låta de här off-attributen bara bero? Och det jag vill säga är väl att hakar man upp sig på att jag som en rasifierad individ spelar viking och att detta stör sig på ens bild av att alla vikingar är 2 meter långa, blonda och hornhjälmar, så säger det väl faktiskt mer om dig än vad det säger om mig. Att påpeka historiskt korrekthet i en hobby där det faktiskt inte ska spela någon roll, det är inte bara nedvärderande och besserwissrigt. Det här är ett jätteeffektivt sätt att utesluta folk för att de inte passar in i den mall som man själv vill se. För som deltagare utan någon som helst visionsinsikt av vad arrangörerna har tänkt sig, så blir det lite extra sunkigt. För du tar inte bara tolkningsföreträde över personen du säger dig till. Du emotsäger också arrangörernas vision om vad som faktiskt kan anses finnas i världen. Och det kräver också att världen ska kretsa kring din bild av vad som faktiskt ska vara rätt eller norm. Ja, för att repetera lite grann av vad vi pratade om under vår förra föreläsning. Spela, var arg, diskriminera jättegärna på grund av inlive-attribut men inte på offlive-attribut. Jag kan inte riktigt poängtera hur viktigt det här är för individer som rasifieras. Särskilt idag när de främlingsfientliga vindarna blåser sjukt mycket hårdare än vad de någonsin har gjort. Så ta dig aldrig någonsin rätten att rasifiera och påpeka att någon inte får åka på livet på grund av sina offlive-attribut. Gör inte det. Och många av oss lajvar ju för eskapismens skull. Och i lajvsammanhang så kan vi ju faktiskt ändra på väldigt mycket av vårt utseende. Vi kan använda linser för att fixa vår ögonfärg, peruker för att ändra hårfärg och längd.
och lösdelar för att fixa spetsiga öron så vi faktiskt kan bli alver. Det är emellertid väldigt viktigt att vi ser skillnaden på att kunna och vilja ändra på något i vårt utseende och att man känner sig tvungen till att göra det. Till exempel, jag är helt okej med att spela alv och slänga på mig på alvören och sy speciella vackra alvkläder. Jag är helt okej med det. Jag är inte helt okej med att sminka in hela mig i vit smink och ha peruk hela livet bara för att alla alver måste vara blonda och vita, för så är det Sagan om ringen. Inte så kul. Och då kvarstår fortfarande frågan, varför är det okej att säga till mig att jag inte får spela vissa roller på grund av min hudfärg och i samma veva hänvisa till någon form av historisk korrekthet? Eller för att jag tycker att det bara måste vara så? Jag och Eva har resonerat runt den här frågan 1000 gånger runt åren och vi gör det fortfarande, för de här frågorna kommer upp. Och det kokas till slut ner i att det anses vara allmänt acceptabelt att påpeka för en individ som rasifieras att dessa inte är tillräckligt HK eller historiskt korrekta då, för att få vara med och leka. Och om jag eller Eva skulle påpeka att vi inte är jättesugna på det här att bli exotifierade och marginaliserade igen, så blir vi ofta överfärdade som gnälliga och glädjedödare. Och också de som inte följer visionen och inte greppar arrangörens vision på livet. Och det här händer fortfarande. Det är ingenting som har ändrats sedan vår förra föreläsning, tyvärr. En liten uppdatering här. Vi har inga andra världar att leka i. Vi måste leka i era vita rum på era villkor. För det finns inget live-Sverige idag där vi kan vara normen. Och där våra kroppar inte ifrågasätts utan tas för givet på samma sätt som era. Det enda sättet som vi kan delta på samma villkor som alla andra, det är att vi faktiskt slåss för vårt att försöka vara alldeles normala. Och vi vill ju faktiskt inte på något sätt bli reducerade till att vara de exotiska varelserna på livet bara för att vi ser ut som vi gör. Och därför kommer vi fortsätta vilja vara jävligt gnälliga, jävligt obekväma och vara glädjedödare. För det som det egentligen handlar om, det är att vi vill faktiskt få med och leka på exakt samma villkor som alla andra. Det är inte svårt att förstå. Och då, i den här diskussionen om historisk korrekthet så dyker det inte sällan upp välvilliga individer, så att säga, som gärna vill hjälpa till. Man hänvisar till massa argument för att det visst fanns individer som rasifieras under vikingatiden. Man argumenterar hetst om detta och man hänvisar till relevanta källor för att verkligen försöka ge legitimitet åt detta. Gör inte det. Jag tvivlar inte på att de individer som gör så här verkligen har en bra mening bakom. De vill verkligen hjälpa till. Men detta leder till ett falskt försvar som ofta sårar och skadar mer än det faktiskt gör nytta. För att genom att försöka rättfärdiga de rasifierande individernas existens genom historisk korrekthet, så befäster du det faktum om den historiska korrekthetens relevans i en hobby där den inte är hemma. För jag ska inte behöva försvara min existens i min egen hobby. Och jag ska inte behöva försvara mig för ett utseende. Vi sysslar med live, som sagt, inte med historiskt återskapande. Så ett sånt här försvar, det upplevs väldigt patroniserande och som en grej som faktiskt gör att jag kräver de vita människornas godkännande innan jag får med och leka. Om vi tänker en vända på det här. Skulle du verkligen förklara för en kvinna att ja, det fanns ju kvinnor på vikingatiden så det är helt okej att du är med och lajvar? Ja, skulle inte riktigt tro det. Så, kort och gott. Fall inte för historiernas retorik på Fantasy Live. För visst, man kan säga vad som helst, men jag tror inte att det var så. Jag tror det här med att exkludering och sunkiga värderingar inte var så historiskt korrekt på fantasy-tiden heller. Så, nu har vi pratat lite om vithetsnormen. Nu tänkte vi gå över och prata lite om kulturappropriering. Kulturappropriering, jag kommer förklara det. Ja, nej, det är alltså ett ord som har börjat användas i diskussioner ganska ofta på internet på senare tid. Och det verkar vara så att folk inte riktigt är överens om vad det här begreppet betyder. Vi ska försöka ge er en definition som vi tror och anser att det faktiskt betyder. Och kulturappropriering eller cultural appropriation, eller CA beroende lite på vad ni har hört sammanhanget. Det är människor ur en majoritetskultur, oftast en kultur med stor politisk och ekonomisk makt, approprierar på en minoritetskulturs kulturella attribut.
Och med appropriering, som är det svåra i det här sammanhanget, så betyder det ungefär på ett respektlöst och icke-reflekterat sätt lägger beslag på någonting som är viktigt för en annan kultur. Och vad som exakt är kulturappropriering och vad som inte är det är lite svårt att avgöra, för att olika kulturer har liksom olika känslighet, skulle man säga. Olika kulturer har olika kulturellt bagage och kulturellt rykte i olika länder. Så det som är helt okej i en kultur kanske inte alls är okej i en annan kultur. Det kan glitcha lite på skalan. Kulturappropriering ska inte heller blandas ihop med kulturella utbyten. Det betyder ju inte att man ska hålla kulturerna isär, utan kulturella utbyten är något som händer i samhället hela tiden, varje dag. Och det är något som är väldigt bra och främjar samhällsutvecklingen. Utan det som är tråkigt och som skaver med just kulturappropriering, det är när det inte är reflekterat, när det är respektlöst och när användandet på något sätt gagnar majoritetskulturen, som får kännas lite häftig, lite exotisk, lite annorlunda. Och inte sällan så blir de här attributen som är väldigt viktiga för minoritetskulturen reducerat till en modedetalj eller en marknadsföringstaktik i syfte att uppnå kommersiella syften utan att överhuvudtaget tänka på vad den har för innebär. Ja, och ett exempel av kulturell appropriering, eller CA, i Live Sverige är då man tar en existerande kultur från en annan del i den verkliga världen. Man ändrar namnet på denna minimalt och sen slänger in den i sin livekultur. Vanligast här på det här temat är den östasiatiska kulturen som dyker upp på vart och varannat live. Och det handlar ofta om att alla ska bära sandaler och vara tysta och hedervärda samurajer hela bunten. Skit originellt. Ett annat exempel är när man plockat väldigt fördomsfulla och hånfulla bilder av en kultur i verkliga världen och applicerar dessa på en liknande i livevärlden. Det stående exemplet här är till exempel resande folk som alltid måste bestå av tjuvar, spåfolk och daglönare. Också sjukt originellt och jättedåligt. Som ni hör, så dessa nya livekulturer, de är ju egentligen kopior av kulturer som redan finns i vår verkliga värld. Och i en majoritet av de här fallen så har de här livekulturerna, de här nya livekulturerna, plockat de mest stereotypa och hånfulla dragen från den verkliga världen. Och det som skapar problem här, förutom det faktum att det faktiskt inte rör sig om någon ny livekultur, det är det att arrangörer och deltagare inte brytt sig om att ha en medveten analys om vad det är man vill uppnå med att plocka in den här kulturen. Man har tänkt igen den ordentligt för att göra den unik för livet. Och man har inte tänkt på effekterna det ger, att faktiskt det ger när en kultur faktiskt blir stereotyp och ofta hånfullt framställd. Och jag begär ju inte att man ska känna till alla kulturer som finns i hela världen. Det är inte det är fråga om. Men ja, och som jag sa, kulturella utbyten, det är helt okej att göra. Så egentligen detta görs respektfullt efter analys. Det handlar ju helt enkelt om att man ska vara lyhörd mot de som anser tillhör grupperingen. Man ska göra efterforskningar och fundera en vända till. Särskilt om man som arrangör blir konfronterad med något som skaver. Det viktiga är att man får inte slå ifrån sig. Till exempel, du arrangerar ett live där din coola livekultur går runt i trekantshattar, enbart ett ris och har en oförmåga att säga bokstaven R. Någon, till exempel Eva, tycker att alltså det här är en rätt sunkig stereotypisering av den kinesiska kulturen. Och det här orsakar ju ökade klyftor och främmandeskap. Det är kanske inte så jättebra. Ja, då kan du som arrangör göra så att du tänker en vända på det här. Och förhoppningsvis inser du att fan, Eva har ju rätt. Här har inte jag tänkt till. Ja, jag ändrar detta till nästa live så det blir bra. Eller så kan man välja det klassiska. Man kan säga, alltså det är helt okej, jag har tänkt på det här. Ingen kommer greppa den här referensen. Och Eva, för helvete, sluta vara så jävla känslig. Tänker jag inte. Nej, jag vet. Vad bra. För att koppla ihop frågan om kulturappropriering lite grann med frågan om vithetsnormen. Så om man först anklagar en lajvare eller lajsverige för ni gör ju bara kultur baserat på europeisk medeltid och sen börjar prata lite om kulturappropriering, så blir man lite förvirrad. För att motreaktionen mot ni gör ju bara live i västerländsk kontext blir att nej, jag ska vara så sjukt originell. Jag ska göra live om någonting helt annat som inte alls har med västvärlden att göra. Och det är klart att ni ska göra det. Det är jätteroligt. Och det är dock viktigt att komma ihåg att även om ni gör, återigen, live i icke-västerländska kretsar,
så är det fortfarande på en västerländsk stereotyp ni baserar det på. För det är det enda vi vet, mer eller mindre. Om man inte har läst in sig jättemycket på en viss kultur, vilket är ganska ovanligt. Och det som oftast händer när man pratar om live och försöker presentera live är att man försöker koka ner det i förenklingar och stereotyper för att alla lättare ska förstå. Och det som händer i verkligheten när vi försöker förklara andra kulturer utan att ha någon djupare förståelse av dem är att vi kokar ner det till en stereotyp för att få det lättare att förstå. Det är inget konstigt. Men tar du live-stereotypen och verklighetsstereotypen och lägger det på varandra så blir det väldigt mycket stereotyp. Det blir... Jag har skrivit stereotyptaftologi här. Men, stereotypkaka. Stereotypkaka på stereotypkaka helt enkelt. Det kan vara bra att tänka på. Och sen så kanske man kan plocka bort vissa attribut. Eller lägga till lite attribut. Eller blanda flera olika attribut. Så blir det inte bara stereotyp på stereotyp på stereotyp. Det kan vara bra att tänka på. Jag har gått vidare. För att under de här två åren har vi fått ganska mycket diskussioner kring just CA-begreppet. Kulturapproprieringsbegreppet. Och ganska mycket argument som jag tänkte bemöta nu när jag ändå får stå här och vi filmar och sådär. Det första jag brukar få är, varför bryr du dig så mycket om din kultur? Hade det handlat om vikingar eller svensk kultur hade jag skitit i det. Så det är så. Ja. Och problemet är, jag skulle kunna prata om att problemet handlar om privilegium. Men jag hoppas att ni har lite koll på marginaliserad kultur, inte marginaliserad kultur. Så att det jag tänkte berätta istället handlar om att det handlar inte om vad jag tycker. För att om jag hade brytt mig så hade jag brytt mig. Och då hade det varit sunkigt av någon annan att göra någonting sånt. Hade jag inte brytt mig så hade samhället och har samhället under hela min uppväxt och alltid i alla sammanhang jag existerar först tillskrivit mig massa stereotypa egenskaper baserat på min verkliga eller inbildade kultur. Och sen börjat bärsa på dem. Det kan handla om att jag har stora framtänder eller... jag är dålig på att köra bil eller sådana grejer. Och sen börjat mobba mig för att jag har stora framtänder och dålig på att köra bil. Så att man först tillskriver mig någonting och sen börjar reta mig för det. Så att det handlar liksom om att jag har massa stereotyper som är liksom applicerade på mig ändå. Så det spelar ingen roll om jag bryr mig eller om jag inte bryr mig. För att någon annan har ju uppenbarligen brytt sig och lagt det på mig först. Så. Det spelar liksom ingen roll. Jag kan försöka sluta bäst jag vill, men det är mycket, mycket svårare än vad man tror. Annan sak jag brukar få höra är, men ni har väl inte tolkningsföreträde på alla kulturer? Nej, det har vi inte. Det har vi verkligen inte. Men vi har ganska bra erfarenhet av det här med CA på just våra kulturer. Och det gör att vi sitter med tentaklerna ute lite extra. Jag brukar försöka dra en parallell till feminismen. Bara för att vissa saker som kvinnor oftast marginaliseras av inte drabbar mig betyder inte det att jag inte har någon aning om hur feminism fungerar eller för hur sexism fungerar överhuvudtaget. Jag har ju fortfarande ganska bra liksom, allmän koll på det. Så. En annan fråga jag brukar få är, vad får jag göra? Vad får jag inte göra? Och svaret är, du får göra vad du vill. Så länge du är respektfull. Så länge du respekterar. Och försöker läsa in det på kulturen lite grann. Att du kontextualiserar. Funderar på om det är nödvändigt. Analyserar. Och verkligen har tänkt en extra vända. Innan du bara gör någonting. Sen mitt favoritargument. Men det är kulturell egoism att hogga kulturer på det sättet. Varför ska du få ensamrätt på den kinesiska kulturen? Bara för att du råkar komma därifrån. Ja. Det är inte det handlar om. Och det har ni förstått vid det här laget. Det handlar ju inte om kulturella utbyten. Det handlar ju om appropriering. Är du respektfull? Har du tänkt? Har du funderat återigen? Analyserat? Tagit ett varv till? Så är det lugnt. Gör det. Men tänk lite först bara. Ja. Och vi tror inte på något sätt att de som gör en livekultur som i efterhand framstår som rätt stereotyp och fördomsfull menar att detta skulle vara det. Det handlar helt enkelt om att man kanske inte analyserar tillräckligt mycket. Så vi tänkte ge er lite grann, för att hjälpa lite grann på traven så tänkte vi ge er ett par frågor som kan hjälpa till med att just analysen i framtiden. Varför vill du just ha med den här specifika kulturen på ditt live? Ja, man kan tänka lite grann här. Om stereotypiseringen av en kultur inte ger något mer än att det verkar jättekult, så kanske ska tänka ett extra varv om detta verkligen är värt det. Och kanske kan man, när man har tänkt, göra livekulturen lite mindre stereotypiserad mot en marginaliserad offgrupp. Man kan ändra den så den inspireras av flera olika kulturer. Viktigt att påpeka här. Ibland så är det jättebra att faktiskt
eller så här, enligt oss, så kan en stereotypisering accepteras för att passa in i en historisk kontext. Till exempel, man ska göra ett live i amerikansk nybyggartid och vill ha med amerikansk ursprungsbefolkning. Där tycker vi att det är bättre att låta kulturen vara som den är i verkligheten. Men gör sitt bästa för att porträttera det här analyserat och respektfullt utan att göra till en västländsk karikatyr. Och också att komma ihåg att det är lätt att bli avskräckt från att ta inspiration från något annat än den västerländska vita kulturen. Med tanke på alla fallgrupper som finns. Och med detta, kom ihåg att inte ta bort en kultur bara för det verkar skitjobbigt att ta med den. För gör det så riskerar det att osynliggöra vissa grupperingar. Och det hjälper inte alls den här grupperingen överhuvudtaget. Nej. Så, en annan fråga som man skulle kunna ta upp är huruvida kulturen är god eller ond in live. Och det här är viktigt för det hänger ihop med kulturellt bagage. Om en livekultur är ond in live så är det jättebra ett extra varv om kulturen i fråga även dras med negativt kulturellt bagage off live. Det kan vara extra utsatta grupperingar, det kan vara folk som liksom har massa fördomar riktade mot sig. Har de det? Tänk en gång till. För att om ni väljer att ha en grupp med mycket negativt kulturellt bagage och applicera det som ondingarna i ert live, så har ni inte bara liksom approprierat, ni har också befäst svårhanterade negativa strukturer och ni har liksom gjort det svårare för de här att leva i samhället i allmänhet. För att man liksom gör de här kopplingarna i hjärnan, den här kulturen och ond, väldigt, väldigt lätt. Och tar man det in live så kommer man återigen befästa det och göra det ännu lättare. Och det är inte inkluderande eller välkomnande att stampla på andra människors kulturer, och vi vet att live Sverige kan göra bättre. Så försök att skapa en ny livekultur. Försök att plocka lite från allt istället för att plocka ett från mycket. Liksom. Och det kanske kräver lite mer tid och tankeverksamhet. Det kanske är lite jobbigare och lite mer obekvämt. Men det gör verkligen hela skillnaden för oss. Från att känna sig utesluten till att känna sig inkluderad. Ja, så vad lyfter man upp och vad tonar man ner? Ja, som ni förstått så är kodet här att undvika stereotypiska bilder av kulturen. Det vill säga de som är vanligast förekommande. Samt undvika att plocka in fördomsfulla bilder av en existerande kultur in i en livekultur. Och när du plockar bitar av en existerande kultur, ta inte de bitar som först poppar upp i ditt huvud. Läs på lite grann. Ta mindre kända bitar. Det minskar dels risken för sunk jättemycket. Och det minskar också att folk direkt kommer komma på att aha, den här kulturen är egentligen från Kina. Liksom, minskar risken för igenkänning. Skitbra grej. Samt också en grej som är ett viktigt som inte borde behöva nämnas. Men vi nämner den ändå. Om en kultur i den verkliga världen har en problematisk historia, som till exempel förtryck på andra grupper, vi har övergrepp, vi har folkmord, ta inte och applicera de här delarna på livekulturen. Gör inte glamrock av det, det blir aldrig någonsin bra på riktigt. Och sedan, ett alibi räcker inte. Vi pratade lite grann om detta under föregående föreläsning. Det räcker inte med att du har en kompis som tillhör den marginaliserade gruppen som du tänkt stereotypisera för att detta ska vara acceptabelt. För din kompis är inte alla individer i den här marginaliserade gruppen. Och du får med andra ord inte använda din kompis som alibi för dina sunkiga idéer. Det får du bara inte. Och jag vill också påpeka att det handlar ju inte om att ni ska fråga varenda en ur kulturen ni tänkt liksom plocka delar av. Det handlar inte om det. Det handlar om att vara respektfull, att analysera och fundera ett extra varv. Och med det sagt så hoppas jag att ni fått lite mer kött på benen i det här som rör just CIA eller kulturell appropriering. Det går att göra bra. Yes, nu ska vi prata om rasistbegreppet. Förra gången pratade vi inte rasism överhuvudtaget för att vi tyckte att folk blir så arga när vi pratar rasism. Ja, jag ska prata högre, det ska jag göra. Då ska vi se. Men den här gången tänkte vi faktiskt prata rasism. Och det första jag vill säga är, rasism är ingenting du är, utan det är någonting du gör. Du är inte den här, Anna har sagt att jag får säga mentala kalhyggen, så jag tänker säga det nu. Det får du. Du är inte ett mentalt kalhygge med någon form av bombajacka och roligt färgade kängor. Det är du inte. Utan du kan lika gärna bytt ut bombajacka mot en kavaj och flyttat från gatorna in i riksdagen. För det finns kanske, jag vet inte. Icke desto mindre så kan du säga rasistiska åsikter rakt av. Och jag märker väldigt ofta att folk reagerar väldigt starkt när jag säger, men det där du sa, det var rasistiskt. Inte du är rasist, utan det du sa är rasistiskt. För att
den här bilden av rasisten fortfarande hänger ihop med den här bilden av allt ont som finns i hela världen. Och sanningen är väl den att det är inte alltid så att det är ditt fel att du har sagt någonting rasistiskt. Det kan vara så att du har uppfostrat till att det här är okej. Det har alltid varit okej. Alla säger ju negerboll. Det kan ju mycket väl vara så. Men bara för att det alltid har varit okej, eller att det alltid har gjorts på ett visst sätt, betyder inte det att det aldrig har skavt. I själva verket kanske det har skavt under väldigt, väldigt många år, men jag har inte vågat säga det förrän nu för att alla har tyckt att det var okej. Och det handlar inte om att jag som person vill stämpla någon annan för att de säger rasistiska saker. Det handlar om att jag vill ha ett par ögonblick så att jag får andas lite lättare, att jag slipper känna att livet skaver. Eller att det skaver lite mindre åtminstone. Och för att lyfta upp och belysa ett relevant problem. Och det här är återigen särskilt svårt inom etnicitetsdiskussionen för att den här nidbilden av rasisten till fortfarande existerar. Jag tänkte förklara två stycken gråzonsbeteenden, ganska rasistiska sådana beteenden, som vi har stött på. Den första har jag valt att kalla enablers, eller möjliggörare. Och det är inte människor som är rasister uttryckligen, och det är inte människor som gör medvetna rasistiska handlingar. Utan det är en person som befäster strukturerna och använder strukturerna till sin fördel, oftast rasifierad, för att få pluspoäng hos oftast den vita majoriteten. Det kan till exempel vara så att jag som kines klär mig i någon form av skolflickuniform för att folk tycker, åh vad sexigt det är med asiatiska skolflickor. Ger folk, vad ska man säga, ger folk, folk ger mig i så fall bekräftelse och jag känner mig lite viktigare för några ögonblick. Men det man ska komma ihåg när man gör det här är att man befäster de här rasistiska stereotyperna. Man ger liksom de vita människorna, eller alla människor egentligen, ett alibi för att fortsätta med det här. Det behöver inte vara ett medveten handling. Det behöver inte vara liksom föraktfullt. För att jag förstår att om man har uppfostrat ett system så är det såklart att man använder systemet till sin fördel. Det är inte konstigare än så. Men man ska komma ihåg att det kan komma tillbaka och bita dig senare. Så. Ska vi se. Sen så skulle jag, har jag brukat stöta på en typ av person som jag brukar kalla medlöpare eller sympatisör. Och det är ju helt enkelt en person som inte aktivt uttrycker sina nazistiska rasistiska handlingar utan bara tyst håller med. Man skulle också kunna kalla det för rasist som håller käft om man hellre vill det. För det är i princip vad det är. Tydligen så finns det en skillnad mellan de här och de som pratar. Tycker man. För att återigen, argumentet håller nazisten käft så får nazisten vara med och leka har dykt upp ganska många gånger. Och låt oss säga att jag blir inte mer trygg bara för att nazisten inte säger någonting. Det gör inte mig lugnare att det är en nazist som inte säger någonting där borta om den fortfarande i huvudet önskar livet ur mig. Liksom. Och sanningen är väl den att är ni inte med oss så kommer ni vara emot oss. Det bara är så. Liksom. Och när det finns i Live-Sverige människor som tycker att yttrandefrihetsargumentet och allas mänskliga rättighet att lajva är viktigare än vår trygghet, då är det liksom någonting som är fel i Live-Sverige. Ja, och just där, det talas ju väldigt ofta om hur öppensinnad och accepterande live-världen är. Att den är väldigt välkommande och den verkligen tänker och analyserar kring utsatta grupper i det svenska samhället. Och ja, det pågår jättemycket diskussioner kring detta med rasism på olika live-forum. Och en del av dessa diskussioner är konstruktiva, respektfulla, jättebra. Andra är bara rena rama kaoset. Och både jag och Eva blir väldigt flitigt inpingade i de här diskussionerna. För att vi ska säga vår syn på saken. Vi svarar liksom ofta efter bästa förmåga och när vi hinner. Dock vill jag be er komma ihåg att varenda gång ni pingar in oss i de här diskussionerna så gör ni att vi känner oss mer eller mindre tvungna att svara. Och det är jätteutmattade. Inte bara för att vi förväntar oss ett intelligent och faktiskt trevligt svar. Utan för att det är skitjobbigt att för 51:e gången förklara det felaktigt i att nej, du får inte lajva rasism mot mig bara för att jag bryter mot normen. Det är inte okej. Och det är jättejobbigt att för 12:e gången för att man ska sluta vara så känslig och det är ju bara på live. Varför tar du åt dig? Och förra föreläsningen så tog vi upp ett argument som vi fått höra att just det här med vår känslighet att fan, Anna Eva,
Kan inte ni komma tillbaka och gnälla nästa gång någon målat blackface och har ben i näsan? Åh, nu har det hänt. Åh, vad roligt. Hurra. Inte ben i näsan, men blackface har hänt. På lite för många live. Främst utanför Sverige, tack och lov. Och varför blackface inte är okej på live borde vara en ren jävla icke-fråga. Seriöst. Men det är det inte. Och vi har tagit upp detta så många gånger med arrangörer och påpekat att detta ser jätteilla ut. Framförallt när man vill locka in rasifierade deltagare. Men vi får oftast höra, det är typ majoritet av fallen, att vi är lite för känsliga. Arrangören har jättebra koll på läget. Och Anna Eva, varför hatar ni oss? Och varför hatar ni vårt live? Block på er! Ni får inte prata på vårt forum längre. Haha. Och det sista argumentet. Rasism är en viktig fråga i samhället och det måste utföras på live. Mm. Det där sista kan vi hålla med om. För rasism inverkar något enormt på samhället och det borde utföras på live. Och det går att göra på jättemånga bra sätt och vi kommer att ta upp det lite senare i föreläsningen. De två föregående argumenten däremot. Nej, vi är inte känsliga för att vi påpekar att blackface och rasism på live skaver för oss. Och nej, vi hatar inte arrangörerna och deras live bara för vi påpekar detta. Det gör vi inte. Däremot så ser vi att det skapas en slags atmosfär i detta. Där felet ligger hos dem som rasifieras för att rasism på live är jobbigt. Och detta grundat på enbart för att vi påpekar detta. Så, för att en gång för alla besvara detta argument. Nej. Rasism på live är inte bara en kul grej. Det är inte roligt för oss att inte få välja om vi blir drabbade av rasismen eller inte. Och det är inte jag eller Eva som står för det jobbiga rasismen. Det är rasismen i sig. Och det är inte bara en lek för oss att bli utsatta för rasism. För det händer oss i den verkliga världen. Det händer hela tiden. Det händer varje dag. Och det här varierar på sätt som går från hot eller bara som går från kränkande ord till hot. Och det här påverkar oss självklart. Det skapar otrygghet, det skapar ångest, det skapar sömnsvårigheter. Och det gör oss jätteobekväma. Det påverkar våra jobb, det påverkar vår fritid, det påverkar våra familjer. Så rasism är inte roligt och det här handlar om vår verklighet. Det borde inte vara så mycket svårare än så att bara komma ihåg det. Ja, nu börjar tiden ta slut, bara så att du vet. Vi kommer dra över en liten stund, men man får alltså gå härifrån om man vill, så att ni vet. Vi har en punkt kvar, vi ska försöka hålla den så kort vi bara kan. Känn er fri och springa iväg om ni behöver. Ha inte dåligt samvete. Jag kommer prata väldigt, väldigt kort om hur man gör rasism bra på live. Och det är att tänka på vad och vilka rasismen riktar sig mot. Kränk inte offeregenskaper, kränk inegenskaper. Kränk fiktiva folkgrupper. Skaffa en sjal. Eller en brosch. Eller en viss typ av kläder. Det viktiga är helt enkelt att det ska inte skava mot verkligheten. Använd inte off-attributen, använd inte attributen. Rakt av. Ja. Då går vi på sista delen. Hotet från verkligheten. Det här är för oss en rätt tung punkt. Och det handlar ju om när rasism och nazism i verkligheten påverkar livevärlden på ett sätt som för oss är jätteotryggt och hotfullt. För, som vi nämnde i inledningen, Sverige har på senare år genomgått en attitydförändring när det gäller rasism. Det normaliseras mer och mer i samhället och frågor som hur mycket invandring tål Sverige skickar signaler att det är helt okej att vara rasist och nazist. Medan de som blir drabbade av detta är de som blir betraktade som jobbiga. Och på senare år som är följd av detta så har det börjat dyka upp mer och mer rasister öppet i live-Sverige. Och märk nu att vi inte längre pratar om svennebananrasist som tycker att man ska få säga en egen boll. Vi talar om personer med åsikter som utgör ett konkret hot mot personer som rasifieras. Vi pratar om de som har kängor, de som har hakar, de som har raka duven. De som skriver att alla mörkare faktiskt ska skjutas. Det är de vi pratar om nu. Både jag och Eva är vana vid rasism i den verkliga världen. Men det är en helt annan sak att möta de här typerna i live-hobbyn och inse att åh fan, ni utgör ett hot mot oss här också. Fan vad kul. Eller inte. För live må vara ett spel. Och vi är inte oss själva när vi går in i en roll. Men man tar med sina åsikter och sitt verkliga jag in i den här världen oavsett vilken roll man har. Och man träffar varandra som verkliga personer innan och efter livet. Och därför är det viktigt att inse att det man faktiskt gör i verkligheten inverkar på hur man uppfattas. Om du på din Facebook-profil står och hajlar mot en nazistflagga och har länkar postade som säger att mångkulturalitet är en skam för Sverige. Jävligt taskigt läge för dig. Jag kommer uppfatta dig som rasist och nazist och jag kommer vara skiträdd för dig.
Det är så enkelt det ser ut. Och jag är jättetrött på att folk kommer med försvarsargument och försvarar de här typerna i livehobbyn och säger att jag ska sluta vara så jävla känslig. Och jag kommer aldrig köpa ett argument som säger att ja, men andra personer kommer inte spela rasist på live, så det är ju helt okej för dig. Nej, jag kommer inte känna mig trygg med en person på live som skriver att negrer är jordens avskund och borde utplånas. Aldrig i helvete. Och det här är ett autentiskt citat också för den delen. Och det jag och Eva märker att den normalisering av rasism som märks i övriga samhället numera syns lite för tydligt för att det ska vara bekvämt i live Sverige. Och det tas ut i den våg av hobbyrasister som säger att alltså jag är inte rasist, men alltså, så länge det rasister och rasister gör inte drabbar mig och de håller tyst, så får de ju vara med och leka. Det är lugnt för mig. Det har kort sagt skett en förflyttning som kommer att handla om varför är det så fel att vara nazist idag? Istället för hur förebygger vi och minskar rasismen i samhället? Och det är den här grejen som gör mig skiträdd. Ja, och det är ungefär här som jag tänkte att ni skulle få komma in. För att när diskussionen förflyttas till att handla om vad är det för fel på de rasifierade istället för vad är det för fel på nazisterna, så tystnar den stora majoriteten mycket, mycket fortare. Folk slutar käbbla emot, argumentera emot, finnas där. Och det är inte, för det är inte längre tryggt att säga sin åsikt. Det är inte längre tryggt att stå upp emot rasismen. Och den här tystnaden, den behöver inte bara vara en aktiv tystnad, utan den kan vara ett aktivt avfärdande. Om att man kanske borde hålla undan politiken från det man gör nu. Eller det största hotet mot Sverige är ju faktiskt det motsatta politiska riksdagsblocket. Det kan också vara, som vi sa tidigare, om nazisten håller käft om att nazisten var med och leka. Eller det är faktiskt männens fel eller någonting annat fel att rasism existerar. Eller ett helt enkelt alibi-argument om att nej, men min vän rasifieras och hen säger ju att det är helt okej. Det kan också vara en typ av tystnad att förflytta diskussionen från att handla om rasism och etnicitetsfrågor till att istället handla om mina vita vänners dåliga samvete, över hur dåligt de mår, över att det finns rasism i samhället och hur de utgör en del av majoriteten. Eller att man förflyttar diskussionen från rasism till att handla om klassfrågor, neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, kön, vilket är jätteviktiga frågor. Men det är så ofta som diskussionen bara glitchar och jag förstår inte vad som hänt. Ett typ av tystnande. För att, återigen, det är lätt, så om man inte drabbas av rasismen, att bara sitta, ducka och hålla käft. Och det är jättebra att alla människor, att många människor kan göra det. Men jag kan inte göra det. För jag bor och lever i den hud jag lever i. Och varje gång som ni liksom avfärdar antirasismen som någonting oviktigt eller irrelevant, så liksom lägger ni mer börda på mig att göra det jag måste göra. Och det blir väldigt, väldigt jobbigt. Jag känner mig inte, aldrig någonsin så ensam som när jag står där och har ställt någon rasist mot väggen och sagt ni får inte göra det här. Och möts av en kompakt tystnad eller ingen människa eller den här det är en svår fråga. Eller den här tystnaden som bara kan betyda så här, det är ju mina vänner och jag vill inte riktigt bråka med dem. Det är lite jobbigt liksom. För att jag fattar verkligen att det är skitsvårt. Jag fattar att man inte vill bråka med sina vänner och jag fattar att man inte vill ta den debatten när det finns så mycket rasism i samhället. Men tar ni inte ställning, återigen, så har ni tagit ställning för de andra. För jag kommer att stå där ensam. Och jag skulle vilja vädja till er, eller önska en sak av er. Att även om ni inte, du vet, står där och krigar, för jag fattar att man inte orkar, kan ni inte bara stå två steg bakom mig i alla fall? Stå liksom, ni behöver inte säga någonting. Det enda ni behöver göra är att inte aktivt käbbla emot eller begreppsförflytta. Se våra problem som viktiga problem fortfarande. För att det som skrämmer mig mest just nu är inte rasisterna, för de kan jag hantera om jag har mina vänner. Det är när mina vänner börjar tystna. Så, för att vara lite mindre personlig så tänkte vi till slut gå över på lite tips på vad man kan göra om man vill vara en god allierad. Ja, skriver du? Jag skriver. Ja. Först, det handlar inte om dig. Det här handlar inte om ditt dåliga samvete om du inte klarar av tanken på mat på grund av svältande barn i Afrika. Nej, för let's face it. Det hjälper inte att en man går runt med dåligt samvete för att kvinnor i större grad drabbas av trafficking. Lika lite som det hjälper mig som rasifierad individ
att du går omkring av dåligt samvete på grund av svältande barn i Afrika. Och jag är inte där, för det orsakar snarare mer dåligt samvete för mig. Och jag har lite större problem än så. Och som Eva nämnde nyss, deraila inte. Intersektionalitet i all ära, men att du har ett minoritetskort betyder inte att du per automatik förstår alla andra. Och jag är inte intresserad av din uppväxt i en segregerad arbetsklassförort. Jag skiter faktiskt i det. Det är det inte per automatik tolkningsföreträde i etnicitetsfrågan. Vill du fortsätta? Ja, då får jag tala. Ja. Det är svårt att inse att man har privilegier. Jag kan förstå att man mår dåligt när man blir drabbad av privilegiecheck. Jag kan helt förstå det. Det är jobbigt. Men det är ofta oroande mest mina mest upplysta feministvänner som blir som allra mest kränkat när jag säger att det där du sa, det var rätt rasistiskt. Kanske för att det är svårt och ovant att behöva att faktiskt bedriva kamp i egenskap av allierad från privilegiet perspektiv. Men försök i alla fall att inse och tänka på att på de privilegier man har så ska nog det här faktiskt gå skitbra. Ja. Ja. Rasism har inte politisk färg. Eller ja. Rasismens politiska färg är brun och den kommer fortsätta vara så. Men det är inte den motsatta politiska sidans fel att rasism existerar. Vi bara slår fast det. Det är automatiskt inte okej att kalla någon för husneger bara för att detta tillhör fel politiskt block. Gör inte det. Det är aldrig okej att använda rasism som politiskt slagträ bara för att få fram en poäng. Kritisera åsikterna, inte hudfärgen. Okay? Och sist. Det finns inga frikort för att slänga sig med rasistiska uttryck. Ja. Du må ha hur många vänner som helst som rasifieras. Du må ha en taskig uppväxt och uppenbar brist på släkt. Du må ha varit mobbad i skolan. Eller ha en udda hobby som innebär att du slår på dina vänner med skumgummivapen. Det rättfärdigar ingenting. Så kort sagt, säger du rasistiska saker så är du rasistisk. Svårare än så är det inte. Med det sagt vill vi tacka för vår föreläsning. Tack för att ni fick titta över. Mm.